Hej, vi tyckte att ert problem lät väldigt intressant och därför valde vi att jobba med det. Vår lösning på problemet är att ha vindkraftverken i lite roligare former och finare färger. Som då till exempel en kvarn. Ja. Här är några fler idéer, som till exempel den här. Som då står i vatten. Då tänker vi att den ska vara lite vågig och blå så att den smälter in bättre. Och står den då i skog så kan den vara gröna och se ut lite mer som träd. Sen tänker vi att de kan ha lite roliga former som den här ålen. Eller som en blomma. Och då tänker vi att man kan ha som blad där man kan sätta solpaneler. Så kan man utvinna ännu mer energi från dem. Sen så tänker vi även att man kan ha vindkraftverken på ställen som köpcentrum, på taken på köpcentrum. För där låter det redan mycket av all trafik och alla ljud som är. Så då kanske inte stör så mycket om de låter. Ja. Och sen så hade den andra designer på vindkraftverk också. Till exempel den här som när det blåser mycket så kan den större propellern snurra. Och när det blåser lite mindre så kan de mindre propellern snurra. Sen så hade den andra designer på blad också. Som bara för att de ser lite roligare ut. Och sån här, en flagga. Eftersom en flagga vickar och liksom fram och tillbaka. Så kan man generera el genom det också. På samma sätt som man gör det med rensenergin från vindkraftverk. Så då kunde man sätta till exempel vid IKEA eftersom där finns det redan väldigt mycket. Där låter det redan väldigt mycket och därför skulle det inte märkas så mycket. Ja. Hej, vi hoppas att ni gillade våra idéer och hoppas att ni får tillstånd att bygga fler finare vindkraftverk. Lycka till!